Alltså så utstuderat så här så får man nästan gå till fiction och film för att hitta något liknande fall. Det finns ju från kanske vissa gäng och sådär där man har tagit bort olika former av tatueringar. Så, men detta är ju ändå någon form av lämnat budskap. Vad vet man om gärningsmännen? Ja, vi vet en del. Vi har valt att egentligen inte kommentera så hemskt mycket kring detta så länge. Men att det är ju ändå ute två gärningsmän och så. Kanske i 20-25 års åldern, men inget speciellt i övrigt.